kan ni rätta till det där på något vänster? Då? Tack. Nu funkar det. Vi är mitt i kalabaliken direkt efter sändningen här av... Hej! Grattis Alexander, du är kvar i gamet. Jag vet inte om man ska säga grattis eller om man ska säga aj eller om man ska säga... Ja, det är så väldigt det där. Vi får vara rädda om de här små grejerna du har kvar, va? Jag vet. Alltså det är... Ja, vad ska man göra? Vad gör man inte för showbiz och för tv? För de här underbara personerna som sitter hemma och tittar. Vad gör man inte för er? Nej, det är bra. Jag märker, han går direkt in i webbshowen till mig. Det är bra, Alexander. Du, jag måste ta hand om Claes här. Nu är det någon vajsing igen, säger de hela. Den här webbsändningen, det är någon vajsing hela tiden med den. Är han kvar här? Jag sätter mig vid dig här. Ja, han är så skärmig. Hej, hur mår ni? Bra, han vill ha tillbaka den här. Nej, vi fick den. Jo, men det är bra. Man är ju lite chockad. Så här. Är det? Hur uträtts det då? Nej, jag sitter lite så här konfunderad. Det är därför jag inte reagerar så mycket. För jag undrar hur fan gör man? Jag känner mig mer nästan arg och frustrerad. För man blir liksom så... För man vet att de kan ju berätta saker som de inte berättar. Och det gör mig liksom, vad fan berättar? Ja, lite så ilsken. Jag märkte lite grann på dig faktiskt att du fick en frustration till slut, Kitty, faktiskt. Mm. Och bara dra ut den lite sådär. Men annars, alltså, nu vill man ju liksom så här göra så här, nu ska jag göra det här så bra så att nu ska de få fel eller någonting. Men det går ju inte. Man vill ju så här, jag tänker jag ska skjuta det här, men jag skjuter där istället för så ska jag skjuta där. För han har säkert tänkt att jag skulle skjuta där och sådana här saker, men det... Men det tänkte jag också när man skulle välja gevär där. Så tänkte jag, nu förväntar de sig att jag ska ta någon av de färgglada gevären. För jag ska alltid vara så färgglad. Och så tog jag det vita bara för det. Gjorde jag väl? Ja, det gjorde jag. Ja, det gjorde du. Ja, men det... Ja. Men det är konstigt.